Hej och välkomna till historiebruk. Vad är då det för något? Ja, det är det vi ska titta på idag. Historia, som ni vet, är ett urval. Olika perspektiv, kan vara olika versioner av samma sak och det kan användas i olika syfte faktiskt. Och det är det som är historiebruk. Det finns några olika historier som vi ska titta på. Vetenskapligt, existentiellt, moraliskt, kommersiellt, ideologiskt, politiskt, pedagogiskt och ett icke-bruk. Och där har vi det icke-bruket. Vetenskapligt, det är så som vi gör i skolan. Existentiellt, det är kopplat med existentiella frågor. Moraliskt, om det är bra eller dåligt. Kommersiellt historiebruk. Man tjänar pengar på det. Den här filmen är fantastisk. Har ni inte sett den så gå och se den. Ideologiskt historiebruk. Politiskt pedagogiskt historiebruk. Och ett icke-bruk av historia. Som ett exempel av förintelse. Alla vet vad det innebär. Kommersiellt historiebruk, existentiellt historiebruk, politiskt pedagogiskt historiebruk och chickadinka-binka, och så ett icke-bruk av historia. Första bilden som alla känner till. Vetenskapligt historiebruk som jag har sett, och så då kommersiellt historiebruk, existentiellt, moraliskt, politiskt, pedagogiskt. Det som jag inte kommer ihåg vad det var. George Bush, han har aldrig sagt så här. Man kan tänka sig att han ville säga det. Och då ett icke-bruk, revisionisterna. Och ni ska då undersöka historiebruk. Det kan alltså samexistera massa olika sorters historiebruk. Och ni ska inte titta på moraliskt historiebruk utan mer om det framgångsrika och uppnå sina syften.